إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Vi har kommit fram till det sista kapitlet i första delen av boken som då handlar om profeten Sira alaihi salatu wassalam. Och sen finns det ett till kapitel i boken som handlar om vissa unika egenskaper, mirakel och en saker som särskilt profeten Muhammad alaihi salatu wassalam som inshallah kommer att gå igenom senare. Och det sista kapitlet i boken, eller dagens lektion, är också kanske den sorgligaste av alla lektioner. Det kommer att handla om profetens bortgång, hans död, alihi afdalus salatu wassalam. Och som han sa i en hadith, människor, om någon av er drabbas av en motgång, så låt han då söka tröst i motgången av förlusten med mig. Ja, det finns ingen förlust som är större efter min bortgång, så personen tänker då på, du går igenom något svårt, du har förlorat någon kär, vi har förlorat någon mer kär än den personen. Och det är profeten Muhammad alaihi salatu wassalam. Och varje människa i det här livet måste smaka på döden. Allah subhanahu wa ta'ala är den enda evigt levande som aldrig dör. Vi människor och jinnen dör. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Varje själ ska få smaka på döden. Och även profeterna, ingen av dem har fått evigt liv, så som Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Att ingen människa före dig, ja Muhammad, har fått evigt liv. Så varje människa måste dö. وَلَا بُدْ. Det måste. Och profeten alaihissalam lämnade inte denna jord tills det att han fullbordat sin uppgift som profet alaihissalam. Förmedlade budskapet på bästa, mest fullbordade sättet. Addal amana. Wa ballagha risala. Alaihi afdalu salatu wassalam. Och han indikerade innan han dog på att hans tid var kommen. Och bland de sakerna som var indikationer var Allahs uppenbarelse idha ja'a nasrullahi wal fath. Och som Ibn Abbas tolkade suran, så var det en indikation på att profetens tid alaihissalam var nära. Och denna sura uppenbarades ju strax innan erövringen av Mekka. Och profeten alaihissalam under hans avskedshajj sa också till människorna, ta era hajjbyte från mig. Det må hända att jag inte kommer att vara med er kommande år. Så han sa här, det må hända att jag inte är med er kommande år. Och samma sak, han sa till Fatima radiyallahu anha att Jibril brukade komma och läsa Koranen med mig en gång under varje Ramadan. Det här året så läste han Koranen 2 gånger med mig. Det där en indikation på att min tid kanske är kommen. Och då så sa han till Fatima, fattaqillahi wasbiri. Så frukta Allah och ha tålamod, för ni'ma, för inni ni'ma salaf analik. För vilken förträfflig förebild eller föregångare jag är för dig. Jag ta efter mig. Och Fatima radiyallahu anha berättar också att hon en gång gick till profeten alaihissalatu wassalam. Och han viskade någonting i hennes öra som fick henne att gråta. Och sen viskade han någonting som fick henne att le. Och då frågade man senare, vad var det profeten sa alaihissalatu wassalam? Och då så sa hon, han berättade att han skulle dö, vilket fick mig att gråta. Och sedan berättade han att jag är den första från hans familj som kommer att återförenas med honom. Och då log jag, när jag blev glad. Och hon dog ju 6 månader efter profeten alaihi salatu wassalam. Allahu akbar. Och författaren Ibn Kathir
säger att profeten Al-Islam var i Al-Medina hela Dhul-Hijja, efter att han kom tillbaka från Hajjat al-Wada', hans avskedshajj, som är i månaden Dhul-Hijja, den 12:e månaden i islam. Att han var i Medina hela månaden ut, och sedan Muharram och sedan Safar. Ungefär 3 eller 2,5 månader. Och sen började hans smärta hemma hos Maimuna radiyallahu anha, det var på en torsdag. Och hans smärta var i form av huvudvärk. En stark huvudvärk, eller det vi idag kan kalla för migrän. Och vissa hadithen nämner att det här var effekterna av giftet han hade fått i sig i Khaybar, så flera år innan. Ni vet ju den judiska kvinnan som försökte förgifta honom, men köttet talade och han spottade ut köttet. Men det lilla han fick i sig för att ha giftet i munnen stannade i kroppen tills den här yani tiden. Och de lärde henne också här att det är från Allahs ni'ma att Allah fullbordade allting för honom. Och den sista saken som han också uppnådde, det var ash-shahada fi sabilillah. Att han också dog som martyr för Allahs skull. Men han fick med allt, alaihi salatu wassalam. Det var ingenting som han missade, alaihi salatu wassalam. Så han fick då väldigt stark huvudvärk. Det var så som de här åkommorna började. Och då började han trots detta efterleva sina rutiner av att gå runt och besöka alla hans fruar. Han hade ju här 9 stycken fruar. Han hade som rutin att inte bara att han var hemma hos en, utan han besökte dem alla varje dag. Frågade hur de hade det och behövde någonting och så vidare. Trots att han var väldigt sjuk så var han mån om att upprätthålla den rättvisa som han är ålagd att ha som man, om han skulle ha mer än en fru. Trots att det var svårt. Och han bad om att få vara sjuk eller få spendera sin sjuka tid hemma hos Aisha radiyallahu anha. För han sa, vart är jag imorgon? Vart är jag imorgon? Då så förstod de att han ville vara hemma hos Aisha radiyallahu anha. Och han frågade till slut, får jag vara hemma hos Aisha radiyallahu anha? Och det här är också en indikation på att han älskade Aisha radiyallahu anha mest av alla hans fruar. Han ville verkligen vara dem. Men subhanallah, qaddar Allah, även om han inte skulle ha skippat de andras dagar, han skulle ha gått runt, så skulle han ändå dö på Aishas dag. För Aisha sa han dog på min dag, hemma hos mig, i mitt knä, alaihissalam. Så att han skulle få det han ville i vilket fall som helst. Men alhamdulillah, han fick spendera sina sista dagar hemma hos den mest älskade personen till honom, Aisha bint Abi Bakr al-Siddiq, radiyallahu anhum ajma'in. Och han säger Ibn Kathir att han var sjuk i 12 dagar. Och vissa säger 14 dagar. Allah. Och Siddiq Abu Bakr radiyallahu anhu var den som fick leda människorna i bönen med profetens beordring alaihi salatu wassalam. Och här finner vi att profeten alaihi salatu wassalam försökte be. Han ibland släpades till bön. Folk bar honom på varsin sida. Och nästan fötterna drog i marken för att han ville gå och be tillsammans med muslimerna och ledare med bönen. Men till slut när han inte kunde så sa de då, låt någon annan leda bönen. Och då så säger han, låt Abu Bakr leda bönen. Och då säger Tulba Aisha, men Abu Bakr är en väldigt ledsam person. Alltså när han ber, rajulun asif. Eller han kan inte hålla sig, han gråter. Och folk hör inte vad han läser i bönen. Låt någon annan leda bönen. Så han säger nej, låt Abu Bakr leda bönen. Och sen kommer även andra och säger, Hafsa och andra säger, låt Umar leda bönen och så vidare. Han säger nej, ni tjafsar inte med mig. Ni tjafsar som kvinnorna på Josefs tid tjafsade. Abu Bakr ska leda bönen. Så Abu Bakr radiyallahu anhu var den som då här fick leda bönen de här 14 dagarna. Och profeten alaihissalam skickade också ut Jaysh Osama bin Zayd radiyallahu anhu som skulle ut till Sham för att kriga mot Rom. Trots att han var sjuk så skickade han ut armén. Osama
slog läger utanför Medina i väntan på vad hur det skulle gå för profeten alaihi salatu wassalam. Och när profeten sen avled alaihi salatu wassalam så skickade ändå Abu Bakr ut armén. Yani, det var det bästa och smartaste han kunde göra för att visa på att muslimerna inte blivit svagare, de har inte pausat någonting, utan alhamdulillah islam och dess erövring fortsätter som tidigare. Ingenting har ändrats, utan alhamdulillah Allahs religion och ljus ska spridas till resten av människor. Han säger فَلَمَّا حَصَلَ الْوَجَعْ. När han blev väldigt sjuk وَتَرَبَّصُ لِيَنْظُرْ مَا يَكُونُ مِنْ أَمْرِهِ عَلَيْهِ سَلَّمَ وَسَلَّمَ وَقَدْ صَلَّمَ. Han bad också en av de sista dagarna, bad han vid sidan av Abu Bakr al-Siddiq radiyallahu anhu. Det var typ 2 dagar innan han dog, så kände han sig inte starkare. Så han sa hämta 7 hinkar med vatten. Han badade och så hällde vatten över mig. Och sen när Abu Bakr ledde bönen så bär man då ut profeten alaihi wasallam. Och när man ser honom komma så vill Abu Bakr gå fram och låta honom ta över och leda bönen. Men då sätter han sig bredvid Abu Bakr radiyallahu anhu och leder bönen sittandes. Och folk och Abu Bakr följer profeten alaihi wasallam och folk följer Abu Bakr. Okej? Så han bad då sittandes alaihi salatu wassalam, och det var den sista bönen som han ledde folket alaihi salatu wassalam. Och innan han dog alaihi salatu wassalam så hände författaren har förkortat ganska mycket, så jag tänkte nämna några av de saker som han rådgav muslimerna med innan han lämnade denna dunia. Och vad som hände var att han var väldigt sjuk, som vi sa. Han hade otroligt hög feber. Och Abu Sa'id al-Khudri, när han kom in till honom och kände, så han hade som ett tygbit som han doppade i kallt vatten och la på pannan för att kyla ner febern. Så han kunde känna värmen bakom tygbiten. Han sa, ja Rasulullah, ma ashaddu hummak. Yani, vilken otroligt stark feber du har. Det är som 2 personers feber. Istället för yani, vad är det, 38 grader, som att du har 70 graders feber. Och då så säger han ja, och på så sätt fördubblas profeternas prövning och deras belöning fördubblas. Vi profeter, vi får hårdare prövningar, men vi får också dubbel belöning av Allah subhanahu wa ta'ala. Och Aisha sa också att jag har inte sett någon som har lidit mer än Rasulullah alaihi salatu wassalam. Och hon brukade läsa ruqya på honom, så som han brukade läsa på henne och andra sjuka. Han brukade läsa al-mu'awwidhat. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq och qul a'udhu bi rabbin nas. Han brukade läsa dem med sina händer, blåsa och sen stryka över kroppen på folk som hade feber eller liknande sjukdomar. Så Aisha radiyallahu anha läste på honom och sen blåste hon på honom och tog hans händer, för de var väldigt svaga, och så strök hon det hon hade läst på honom, för att hans händer var ju välsignade alaihi salatu wassalam. Och han gav också många viktiga påminnelser till folk innan han dog. Från de sakerna han sa var att han gav Uthman radiyallahu anhu rådet. När Uthman besökte honom några dagar innan han dog så sa han till Uthman, Allah kommer att klä dig med ett klädesplagg och hycklarna kommer att försöka ta det av dig, men ta aldrig av dig detta klädesplagg. Yani, ge dem inte gehör. Yani, trotsa dem och ge dem inte gehör. Och han indikerar här på det som skulle komma att ske under Uthmans khilafa när al-Khawarij försökte ta makten från honom. Och Thawb, klädesplagget, symboliserar här den makten Allah skulle ge honom med att han skulle bli muslimernas khalif. Och de försökte få honom att avsäga sig makten. Ta makten från honom, men han vägrade och insisterade med denna profetiska beordring alaihi salatu wassalam. Och han sa specifikt i hadithen, ta inte av dig kläderna tills du möter mig. Yani,
lämna inte ifrån dig makten tills du möter mig. Ja, det vill säga tills du dör. Och subhanallah, när Uthman radiyallahu anhu var omringad i sitt hem av Khawarij i så otroligt länge, och de då skulle döda honom den sista dagen, så fastade Uthman radiyallahu anhu. Han sätter på sig sarawil, byxor som han stänger, för han var rädd att hans aura skulle visas när han dödades. Och sätter sig och läser Koranen. Och han nämnde att han hade sett profeten alaihissalam i drömmen, som sa att Ja Uthman, idag kommer du bryta fastan hos mig. Så subhanallah, de dödade honom i hans eget hem. Och som vi hörde i förra lektionen, jag vet om ni minns, att profeten alaihissalam sa att den som förbereder Ejshil Usra är lovad paradiset. Ja. Och han sa, ma darra Uthman ma amila ba'd al-yawm. Och Uthman gör efter idag kommer inte skada honom. Subhanallah. Uthman påminner om alla dessa hadithen, men det räckte inte. Och det visar att Khawarij, det handlar inte om Koranen och Sunna. Det handlar om att ta makten, att ta pengar, att saker ska vara på deras sätt. Men onda människor med ond avsikt, onda ideologier, vidriga människor. De var inte nöjda med profeten alaihissalam. Som vi nämnde i hadithen Dhul Qawaisin. De var inte nöjda med Uthman radiyallahu anhu. Och de var inte heller nöjda med Ali ibn Abi Talib. De försökte döda honom också. Muawiya och så vidare. Ja, det är onda människor. Och alla skyddas från deras vidriga ideologi. Och vad han också gjorde var att han predikade människorna, och han sa, eller han stod en gång och predikade några dagar innan han dog, alaihi salatu wassalam. Det var den sista khutban han höll för människorna, och då så säger han att Allah subhanahu wa ta'ala gav en tjänare valet mellan det världsliga livet, mellan det vackra i detta liv och vad personen önskar, och mellan det som finns hos Allah. Och personen valde det som finns hos Allah. Men han talade i tredje person. Och alla sitter tysta och lyssnar, förutom Abu Bakr radiyallahu anhu, som började gråta. Då säger man, varför gråter jag Abu Bakr? Han sa, för att jag förstod att den personen som fått välja mellan dunya och det som finns här i, och det som finns hos Allah, det var profeten alaihissalam, och han hade gjort valet att ta det som finns hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och då så sa sahaba, det var då vi förstod, eller det var en bekräftelse på att Abu Bakr var den kunnigaste av oss. Ingen som hade djupare förståelse av islam än Abu Bakr radiyallahu anhu. Och då säger profeten alaihissalam i samband med detta, ja Abu Bakr, gråt inte. Du är den mest trogna vännen jag har haft. Och det finns ingen persons pengar som har gynnat mig mer än dina pengar. Och om jag skulle ta en khalil för mina vänner i detta liv, så skulle det vara du. Men det finns ingen khalil, utan det är brödraskap och islamisk kärlek. Och ingen av er här får behålla en privat ingång till moskén förutom Abu Bakr. För att folk bodde vägg i vägg till moskén, och de kunde ha som ett litet skynke och gå in i moskén som en genväg. Alla de här ska stängas förutom Abu Bakrs privata ingång till moskén radiyallahu anhu. Och det här tyder också på hans otroligt höga position hos profeten alaihi salatu wassalam. Vad han också varnade för innan han dog, det var kyrk. För som ni vet, profetens da'wa alaihi salatu wassalam genomsyrades av tawhid, monoteismen, kallad till att särskilja Allah i dyrkan och att hålla sig borta från kyrk. Det var det som han och alla profeternas kall var enade på. Att dyrka Allah och inte sätta någonting vid Allahs sida. Och någon kanske skulle tänka nu, men kallas, han har förmedlat, budskapet är färdigt, han behöver inte påminna folk mer. Men
När han ligger på dödsbädden så säger han att Allah förbannar Yahud och Nasara. De tog sina profeters gravar till platser av bön, platser av dyrkan. Ta inte min grav till en böneplats. Han varnade för det de gjorde. Så han sa då klart och tydligt, yani, han varnade för gravdyrkan. Han sa ta inte min grav till en wathan, till en staty eller av Gud. Eller id i vissa hadither. Id betyder en plats som har ständigt besökt. Men gör inte det som de gjorde. Upphöj inte min grav så som de upphöjde sina profeters gravar. Och trots det, subhanallah, folk går till profetens gravar i Zat och Saran för att tillbe honom. Åkalla honom och begå kyrk. Exakt det han varnade för. Subhanallah. Och när man konfronterade någon av dem med dessa hadither som finns i Bukhari och Muslim, då säger de wahhabi hadith. Det är wahhabi hadith. Yani för dem, islam, det är wahhabi. Wahhabism, det är islam. Yani den sanna rena islam. Så de har, subhanallah, väldigt skev bild på vad religionen är. Och från de råd han också gav till Umma, det var att han någon dag innan han dog kollade ut eller kollade in i moskén. Han hade också ett sjunke. Stack in sitt huvud i moskén. Det var salat al-fajr. Och Abu Bakr ledde bönen. Och så smilade han. Han smilade. Och så säger han senare att det finns ingenting kvar för uppenbarelse förutom en mubashirat. Sandrömmar som den troende ser om sig själv. Eller någon ser dem om honom. Och så sa han, Allah har förbjudit mig från att läsa Koranen i ruku och i sujud. Beträffande sujud så gör jag mycket dua, för det är stor chans att den blir besvarad. Nej. Jag vill här, vi kommer tillbaka till det senare. Och sen så säger Ibn Kathir, profeten alaihissalam dog måndagen den ithnain, duha min yawm ithnain min rabi al-awwal. Han dog på en måndag i rabi al-awwal. Och det sägs att det var den 12:e. Allah. Och när profeten alaihissalam låg på dödsbädden, vi sa att han led väldigt mycket. Det var väldigt svårt för honom. Så pass att när Fatima kommer in till honom och hon säger hur mycket lider inte min fader. Och då så säger han till henne, La leysa ala abika karmu ba'da al-yawm. Din fader kommer inte lida efter idag. Alayhi salatu wassalam. Och strax innan han dog så kommer Aishas bror Abdurrahman in. Och han har en miswak i munnen. Han har en miswak. Så profeten alayhi salatu wassalam ligger i Aishas knä. Så hennes mellan mage och knäna. Och han kollar på Abdurrahmans miswak. Så Aisha kopplar direkt vad han vill. Så han säger, och hon säger till honom, vill du ha miswak? Så han säger ja. Så profeten alaihissalam kommer då på Abdurrahman, hans miswak. Så Aisha frågar, jaha, miswak, visst att han älskade miswak. Så han nickade till honom och jag lite pratade. Så hon hämtar miswaken, fixar till den och så säger hon, ska jag mjuka upp den för dig? För miswaken är ganska hård. Så han nickade till och då mjukar hon upp den och så ger hon den till profeten alaihissalam som sen borstar tänderna. Och subhanallah tänker här, du vet att du ska dö och du borstar tänderna. Yani du vill dö i ett vackert, fint tillstånd. Visar också på hur viktigt det är med munhygien i islam. Och hur viktigt det är med miswak. Man borstar sina tänder och upprätthåller en god munhygien. Och profeten alaihissalam, han, vad kan man säga, som liksom svimmade till. Han försvann. Och så kommer han tillbaka och pekar och säger Allahumma rafiq al-ahl. Och Allah högsta sällskapet. Och en annan hadith
مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. I sällskapet av dem som du har visat din nåd, profeten, martyren, de sanningsenliga och de rättfärdiga, och vilket gott sällskap. Och då säger Aisha radiallahu anha i en hadith att profeten alaihi wasallam sagt till henne att profeterna får välja när de ska dö. Allah visar dem vad de har i nästa liv och ger dem valet att stanna kvar i detta liv. Så när han kom tillbaka och han ser Rafiq al-A'la, högsta sällskapet, då förstod jag att han hade fått valet och han valde vad som finns hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och från de sista saker han också sa innan han lämnade denna dunya, det var as-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum, bönen, bönen, och det i den högra hand äger, vilket kan vara tjänstefolk eller era fru, eller ta väl hand om dem. Han sa bönen, bönen. Och sen nämnde han då det här, Rafiq al-A'la, och sen lämnar hans själ, kroppen, alayhi afdal salatu wassalam. Och Aisha sa också en hadith, vi har inte känt en godare doft som kom än då profeten dog alayhi salatu wassalam, än då hans själ lämnade kroppen. En tankeställare här. De här 14 dagarna där profeten var sjuk alayhi salatu wassalam. Bönen. Han insisterade på att tas till bönen. Han kunde inte gå till bönen. Han säger, häll 7 hinkar vatten på honom. Bada. Släpar honom till bönen. Alayhi salatu wassalam. Han är inte ursäktad över det här. Han är ursäktad över det. Han vill gå och be salatu wassalam. Det är en mawqif. Det är en händelse. Den andra händelsen är när han kollar ut över salat al-fajr och ser folk stå bakom Abu Bakr, vilket får honom att le, alayhi salatu wassalam. Men han blev glad, gjorde honom lycklig att se muslimerna samlade och gladade för att be till Allah subhanahu wa ta'ala. Så han kämpade för att be i jamma. Han blev glad av att muslimerna bad i jamma. Och de sista orden han sa innan han dog, det var as-salah, as-salah. Bönen, bönen. Värna, ta hand om bönen. Försumma inte bönen. Lämna inte bönen. Så alla de här tre sakerna tyder på vad vikten av att muslimerna måste bli. Vi måste upprätthålla och förrätta våra 5-dagliga böner. Lämnar vi dem, vad har vi kvar av islam? Så som han sa i hadithen, det finns ingenting mellan muslimen och kuffer, otro, förutom bönen. Vi ser när man lämnar bönen har man fallit in i otro. Man har fallit in i kyrk. Så bönen är så otroligt viktig för muslimer. Och trots det så finns det muslimer som är beredda att offra bönen på grund av ett arbete, på grund av ett förhållande, på grund av ekonomiska vinster och liknande. Vilken förlust. Var är du? Hur förhåller sig denna person med profetens råd alayhi salatu wassalam? Allah muslim. Så profeten alayhi salatu wassalam dog då denna mycket sorgliga dag, Allah musta'an. Och Ibn Kathir säger att hans ålder var 63 år, al-sahih. Och han säger att Abu Bakr och Umar dog också när de var 63 år gamla. Och det sägs att Aisha och Ali också dog när de var 63 år gamla. Men det som är sahih utan tvekan, det är profeten alayhi salatu wassalam, Abu Bakr och Umar, alla tre dog när de var 63 år. Gällande Ali och Aisha, Allah alam. Imam al-Nawawi säger att det är så. Men Allah alam, det är inte kanske lika autentiskt. Sen säger Ibn Kathir att sorgen blev enorm i Medina när nyheten om profetens bortgång spred sig bland människorna. وصيب المسلمون بنبيهم وأنكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ذلك عمر رضي الله عنه حمد إلى الخوف وفنيكد النبي دت عليه الصلاة والسلام وسير هانت دت وكبي سعديت الناس وسير أنا دت إسكاف وسير أنا برا قتيبة أنا برا لم نخص فرد قمة باقة 40 دقيقة
så som Mosa kom tillbaka efter att ha varit borta efter 40 dagar. Så Mosa alaihissalam, eller Umar radiallahu anhu, var i chock och kunde inte acceptera att profeten dött alaihissalam. Under hela den här tiden så var Abu Bakr på en annan plats. Och han nådde sen då av nyheten att profeten dött alaihissalam och kom ridandes. Och Umar står och predikar i moskén och säger till folk: ingen får säga att profeten dött alaihissalam. Och Abu Bakr tyst pratar inte med honom. Han går bara förbi Umar, går rakt in till hans dotter Aisha radiallahu anha, där profeten dog alaihissalam. Man hade då täckt hans ansikte, så han tar bort täcket från profetens ansikte alaihissalam. Och så säger han: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyitan. Och så pussar han honom på pannan. Så han säger då typ: från Allah kommer vi, till Allah ska vi tillbaka. Typ: bi abi anta wa ummi, jag offrar mina föräldrar för dig. Du var tipta, du var den bästa, både levande och död, alayhi salatu wassalam. Sen täckte han ansiktet och gick ut till moskén. Umar stod kvar och pratar, och han säger till Umar: ijlis ya Umar, sitt. Umar fortsatte prata, och då ställer sig Abu Bakr på en annan plats och börjar predika, och folk vänder sig bort från Umar. Och då säger Abu Bakr de här mycket starka orden: men kan ya'budu Muhammeden fa inna Muhammeden qadmat. Den som dyrkar Muhammed ska veta att Muhammed har dött. Och men kan ya'budu Allah fa li'alam anna Allah hayyun la yamut. Och den som dyrkar Allah ska veta att Allah är den evigt levande som aldrig dör. Och så läste han versen: wa ma Muhammedun illa rasul. Muhammed är inget annat än ett sändebud. Qad khalat min qablihi rusul. Det har gått eller kommit sändebud före honom. Afa in mata wa qutila inqalabtum ala aqabikum. Om han dör eller stupar ska ni då vända er om och så lämna religionen. Wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an. Och den som vänder sig bort kommer inte skada Allah det minsta. Wa sayajzi Allah ash-shakirin. Allah kommer att belöna de tacksamma. Så han nämnde Allah subhanahu wa ta'ala i denna vers i surat Ali Imran att profeten har dött före profeten Muhammed alaihissalam. Om han nu dör, är det en orsak till att det ska lämna sanningen? Lämna den religion han har kallat till? Nej, det är det inte. Om ni gör så kommer ni bara skada er själv. Och då säger Tuba ibn Abbas att det var som att människorna hörde den här versen för första gången. Och folk började repetera den här versen. Och när man läste versen för Umar så förstod han. Och han sa: Umar, mina ben kunde inte bära. Mina ben kunde inte bära mig. Så han föll ihop. Så här finner vi också Abu Bakrs stadfasthet. Man hör ofta om att Umar var den starka, eller Abu Bakr var mjuk, snäll, trevlig. Det var de alla. Men att just Umar var känd för att vara, han var väldigt bestämd. Subhanallah. Men vems förhållning här var det som var bäst? Utan tvekan Abu Bakr och Umar. Kolla hur sansad han var. Hur lugn han var. Kolla, bekräfta, prata, få inte panik, uppmana människorna vad som har hänt, vägled människorna. Och det var ju också därför som profeten alaihissalam valde Abu Bakr att vara ledare efter honom, med alla de här indikationerna som finns på att han skulle leda muslimerna efter profeten alaihissalam. Sen nämner Ibn Kathir att muslimerna samlades vid den här händelsen på en plats som heter Saqifatu Bani Sa'da och Bani Sa'ida. Och den ligger typ, om man kollar med sin Nabawi, profetens moské,
den högra hörnet längst bak, lite till vänster finns det en plats där det var en trädgård förut som tillhörde Ansar. Där hade muslimerna samlats för att diskutera vem som skulle ta makten eller vem som skulle tilldelas makten. Så vissa hade föreslagit Sa'd ibn Ubada, men det accepterades inte. Då säger vissa Amr ibn Khattab eller Abu Ubaida ibn Jarrah. Men ingen av muslimerna accepterade detta, utan ville bara ha Abu Bakr. De ville bara ha Abu Bakr. Och de sa de här mycket vackra orden. Om profeten a.s. inte ville ha någon annan än dig att leda oss i bön, som är vårat din, varför skulle du inte leda oss i dunia? Eller hur? När han valde dig att leda oss i religionen, det viktigaste som finns, vilket är bönen, då är det en indikation på att du är också den som ska leda oss i vårat dunia. Och de vill inte ha någon annan än Abu Bakr. Och de gav då bay'a, lojalitetsed, till Abu Bakr radiallahu anhu. Han nämnde sen att muslimerna började förbereda profetens kropp a.s. för begravning. Och de tvättade honom i hans kamis. Och det nämns här, han dog ju hemma hos Aisha radiallahu anha. Och man började fråga, hur ska vi tvätta honom? Och folk, alltså ska vi tvätta honom som vanliga människor? Hur ska vi klä av honom? Hur ska vi göra? Och som han hade sa, alla slumrade till. Samtidigt, stående, sittandes, alla som var där slumrade till. Och man hörde en röst från hörnet i rummet, tvätta honom med kläderna på. Och sen vaknade folk till. Och sa, vi vet inte vem det var, men det var en ängel som då sa, tvätta honom med kläderna på. Så de hällde vatten på hans kläder, a.s.w. gnuggade, och det var Al-Abbas och Ali och Al-Abbas son och vissa andra sahaba som då Osama bin Zayd också som var med och tvättade profeten a.s.w. med kläderna på. Och sen lindade man honom med tre vita tygstycken. Man lindade in honom med tre vita tygstycken som han också hade testamenterat att man skulle göra. Och han sa ju också i hadithen, klä er med vitt och linda in era döda med vitt. För det är den bästa färgen. Och sen bad man över honom, eller man begravde honom. Och det nämns inte här också var man begravde honom, utan man begravde honom exakt där han dog. För som det har nämnts, det var också en fråga, var ska vi begrava honom? Och då säger Abu Bakr, det finns, han sa till mig, profeten sa till mig a.s. att Allah tar profeternas liv där han vill att de ska begravas. Så exakt där han dog ska han begravas. Så han begravdes i Aishas hem radiallahu anha. Det finns en mäktig dröm som också berättas i Mustadrak al-Hakim, att Aisha radiallahu anha såg tre stycken månar falla ner i hennes hem. Så hon frågade sin far Abu Bakr, och det var innan profeten dött a.s. Hon frågade sin far om tolkning på den här drömmen. Och då så sa han, min dotter, om drömmen är sann så kommer jordens tre bästa människor att begravas i ditt hem. Vilket också skedde. Profeten a.s. sen Abu Bakr och sen Umar radiallahu anhu ajma'in. När man sen begravde profeten a.s. så bad varje person salat al-janaza individuellt. Det här var också något unikt. Man bad inte en janaza vän, utan det här pågick i flera dagar. En person gick in, bad janaza, gick ut. Så kom nästa person, gick och bad janaza och gick ut. Och vissa lärde som Imam Shafi'i säger att visheten bakom det är för att ingen ska behöva ledas i den här bönen. Varje person ska vara sin egen ledare i den här bönen som är den absolut, vad kan man säga, mäktigaste begravningsbönen man kan be. För att du ska be den på bästa sätt, du är en imam för dig själv. Varje person ber den individuellt över profeten alaihi salatu wassalam. Och han nämner ordningen på hur folk bad. Att den första som bad, det var Al-Abbas, profetens farbror alaihi salatu wassalam. Och sen Bani Hashim, och sen Al-Muhajirun, och sen Al-Ansar, och sen resten av människor. Och när männen var färdiga fick barnen och kvinnorna be också över profeten a.s.
Och han begravdes Yom Thulatha på en tisdag, och det sägs natten till torsdag, Allahu alam, på den platsen där han dog alaihissalatu wassalam. Ja. Och subhanallah, finns en sorglig hadith där Anas radiallahu anhu säger att vi har inte sett ma ra'aytu yawman qat anwar wa la ahsan min yawm dakhala rasulullah alayhi wasallam wa Abu Bakr al-Madina. Alltså, jag har inte sett en ljusare dag och en vackrare dag, en bättre dag än den dagen då profeten alayhi wasallam och Abu Bakr kommer in i Medina. Jag har inte sett en mörkare och värre dag än den dagen där han tog av Jesus och sa. Så subhanallah, var en stor prövning för muslimerna. Men alhamdulillah, som vi sa, det är Allahs qadar, det är Allahs öde, det är Allahs hikma. Varje person måste smaka på döden, ingen kommer att leva för evigt. Men att Allah subhanahu wa ta'ala också ärade profeten Muhammad alayhi salam med att han fick fullborda sitt budskap. Allah tog inte hans liv tills han fullbordade religionen. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ingenting har utelämnats. Ingenting som vi behöver har lämnats osagt. Har inte förmedlats. Utan allting finns här idag framför oss. Som Allah subhanahu wa ta'ala belöna profeten Muhammad alayhi salam för allting gott han har gjort. Må Allah ena oss med honom. I nästa liv, amin. Och det är också viktigt just det här med att man älskar profeten alaihissalatu wassalam. Om vi inte kan vara hans sahaba, kanske vi kan vara hans bröder. Vi talar som hans bröder. Då han sa en gång, jag önskar att jag kunde träffa mina bröder. Då säger sahaba, inte vi dina bröder. Han säger, ni är mina sahaba. Han säger, mina bröder är ett folk som kommer efter mig. Som inte har sett mig. De tror på mig, men de har inte sett mig. Och de önskar att de kunde träffa mig. De skulle vara beredda att offra allt som finns för att få träffa mig. Som Allah subhanahu wa ta'ala gör oss från dem och igenom. En av oss med honom på domedagarna. Och det är också viktigt, hur kommer man vara med profeten när ni sätter oss på domedagarna? Det kräver teorid, monoteism, korrekt iman. Det kräver att du inte tillhör någon avvikande sekt eller ideologi. Att du är från den här gruppen som han sa här på det jag och mina sahaba är på idag. Det är de som kommer att vara med honom. De som också har bästa karaktär kommer sitta närmast honom på domedagarna. Så det är viktigt att man försöker efterleva. Och leva upp, att gå i profetens fotspår, att inte bara tomma ord, att vi älskar honom, vi tror på honom, vi följer honom, sen du lever helt annorlunda än vad han har kallat till. Utan att man faktiskt lever som han lärde oss att vi ska leva. Man går i hans fotspår, för följ honom som Allah har sagt, la'allakum tuflihun. Så det är det vi måste göra, alltid följa profeten Muhammad, ta honom till våran förebild, ta honom till våra ledare, ta honom till våran mästare. Och den människan som vi följer och det han har bestämt har företräde framför det vi själva vill. För då du kommer att vara med honom i nästa liv. Jazakumullah khair. Och vi, inshallah ta'ala, kommer nästa vecka gå in i den andra delen av den här boken som då handlar om profetens shama'il, hans utseende, hans karaktär, hans mirakel. Och vad som särskilde honom, vilka unika gåvor han fick från Allah subhanahu wa ta'ala. Och vi avrundar det här för idag. Allah subhanahu wa ta'ala.